Hallå? Ja, så heter radioprogrammet i Radio Gävleborgs P4-kanal som startar idag och som ska gå på torsdagar och som är ett aktuellt telefonväkteri. Den här veckan ska det handla om Söderhamns sjukhus, apropå att länets socialdemokrater till helgen till slut bestämmer sig för hur det ska bli med det sjukhuset. Är Söderhamns sjukhus egentligen någonting att ha? Ring oss med dina synpunkter på 026 10 52 70. I studion bland annat en av landstingets utredare. Hallå?